Nu när nynazister har stört ett möte med en våldsbejakande kommunist så kan det vara läge att fundera på hur det svenska politiska samhället mår. Mycket som händer kan härledas tillbaka till nazismen som var populär en bit in på 1950-talet. Man vill ha en stark stat, en central kulturstyrning genom skatter och bidrag och inga judar. Nynazismen hade sin stora popularitet under 1990-talet. Nynazister vill ha en etnisk homogenitet och en stark polis. Huvudfienden är muslimer. Under 2020 växte sig två falanger av Palestinavänner starka. Den muslimska som arbetar för teokrati med en stark koppling till ursprungsnazismen och den icke-muslimska med en stark vurm för den muslimska falangen. Den icke-muslimska engagerar sig, likt gamla nazister, för en stark stat med en central kulturstyrning. Huvudfienden för båda falanger är judar, men man har helt olika syn på nazismen. Här är identitetspolitiken stark. Man ser sig själv som god och meningsmotståndarna som onda. Samtliga dessa hyser ett starkt ogillande mot politiska rörelser som saknar nazistkoppling, som till exempel de måttfulla och frihetliga. Deras fokus handlar om ekonomisk tillväxt, personlig frihet och hög självbestämmande rätt. Man vill ha låga skatter eftersom skatter drabbar de som har det sämst i samhället. Även om den som har höga inkomster betalar mer i skatt, är skattetrycket ett större problem för den som inte har så mycket att ta av. Man vill att kulturen ska kunna stå på egna ben och man vill att de skatter som tas ut ska hamna där de gör nytta. Istället för tjänstemän som bestämmer vilken kultur som ska få bidrag, ska välfärden prioriteras. Avgrunden mellan de måttfulla och frihetliga och de övriga falangerna är så stor att det i princip inte talar samma språk. Tanken att gemensamma medel hellre ska prioriteras på en vårdcentral än på en bokklubb uppfattas bland de totalitära som ett förbud mot bokklubbar. Men om den gemensamma ekonomin sköts korrekt kan man läsa böcker för sina egna pengar. Den vänstra sidan vill lösa individens problem på samhällsnivå. Det är bättre att skollunchen serveras även när skolan är stängd så att alla barn får en chans att äta sig mätta. Den högra sidan vill lösa individens problem på individuell nivå. Om man röstar medborgarna med hög kunskap i hushållning, alltså ekonomi, och säkerställer att alla bereds förutsättningar att klara sig själva, så kommer alla barn få en chans att äta sig mätta. Den största skillnaden är synen på våld. Men den nynazistiska attacken på den våldsbejakande kommunisten har resulterat i en del problematiserande av våld, vilket är positivt. Nytt är att den oheliga alliansen mellan de muslimska och icke-muslimska palestinavännerna har börjat krackelera. Man må vara överens om att islam är skyddsvärd. Men vissa icke-muslimska palestinavänner har börjat klaga över att samhället könssepareras. Och när det gäller synen på homosexualitet finns det många som har en stark åsikt om att det ska vara straffbart och många andra som passionerat delar de måttfulla och frihetligas åsikt om att envar är sin egen lyckas smed. Samtalet om koranbränning mellan falangerna skapar en del piruetter om att ett uttryck om starkt ogillande mot just islam inte ska omfattas av yttrandefriheten. Samtalet om sexuella minoriteter förs i princip inte alls mellan de två falangerna av palestinavänner. Det finns inget gemensamt att utgå ifrån. Om jag får tillåta mig att försöka titta in i min kristallkula så tror jag att palestinavännerna kommer att vinna. EU-lagar som begränsar individen och skyddar dem som högljudda betraktas som skyddsvärda kommer att fortsätta att komma in och kommer inte dras tillbaka. Så även om vi som gillar frihet måste fortsätta att utmana och ifrågasätta det framväxande systemet så kommer det dröja länge innan tron på individen återkommer igen. FN:s deklaration om mänskliga rättigheter med fokus på individuell frihet kommer att problematiseras mer och mer. Kairo-deklarationen som fokuserar på gruppers rättigheter har framtiden för sig.